Sagan om kläder börjar nu! Nej, den är... Här är Lukas och Olof här! Nu! Han är naken och han ska snart klä på sig. Hej, nu har jag tagit på mig kalsonger. Nu ska jag ta på mig tröja. Nu har jag tagit på mig min smiley-tröja och den är asad. Nu har jag tagit på mig mina tröja och nu ska jag ta på mig mina mössor. Och nu har jag tagit på mina mössor. Visst är de asad? Nu har jag tagit på mig mina tröja och nu ska jag ta på mig. Nu har jag tagit på mig överdragade kalsonger, tröja och... Hej, nu har jag tagit på min tröja, mössa och kalsonger och byxor. Jag har tagit på vantar, mössa, jacka, tröja, kalsonger och... Snart är filmen slut, men jag har tagit på mig mössa och nu är det... Nu är det slut, tyvärr. Nu är det slut, tyvärr.